Ja, nu ska vi ut och åka RZR. Som är omgjord. Nu ska vi se om vi kommer ihåg vad han har gjort. Han har dragit drivlinorna fram, för de är ju fyrhjulsdrivna från början. Så den här är bara bakhjulsdriven. Han har fimpat på pedalen, så bromsar det bara fram. Och sen har han fimpat i med en handbromsrackare istället. Han ska bara bromsa bak då, för att han ska kunna ställa upp den. Han har gjort mer. Korta dämpningen 10 cm. Och någon jävla hjälpfjäder hade han fimpat. Men vi ska ut och ta en liten sväng i den här. Ska få åka med. Så att vi switchar över till GoPro och hjälm. Men det är inte kul att rulla den här alltså. Yes! Hjälmen är på. Nu drar vi ut och köttar lite. Vi kopplar över till Namadopacken. Nu! We'll be right back.
Det gick ju bra. Ingen dog. Inte nu heller. Nej, vilken grej. Det stördaste med allt det. Det är alltså, hela maskinen är ju byggd för att ha fäste. Och för att kunna drifta med det så ska du inte ha fäste. Utan du ska liksom gå på mos. Och mos ska inte. Men så fort när du ska gå ut på returslöst. Första går ju bra bara gå och rycka skricka liksom. Men sen när du ska tillbaka på returslöden, då finns det ingen vikt i skiten, det bara sätter sig. Man får inte karata som fan. Det gick bra. Woo! Nej, det var ju också här. Vad tycker du? You need big balls. Det funkar inte att gå in på halv jack. Nej, det var bestämt. Annars tänker man ju på dagens krav i frågan. Så du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever av dig. Kallar mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn, ja. Du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på denna känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn, ja. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappa som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det irrationell. Det vet jag.